Okej, då är det dags att dra igång eftermiddagens debatt om det rörliga kulturarvet. Det rörliga kulturarvet, det handlar ju om allt som rör sig, kulturföremål, kulturartefakter som faktiskt rör sig, som inte blir kvar på samma ställe. Och vi vill också sätta det här rörliga kulturarvet i kulturarvspropositionens perspektiv. Den kulturarvsproposition som vi egentligen inte vet vad den kommer att omfatta. Vi hade Alice Bah Kuhnke här alldeles nyss och hon sa att den kommer i höst. Och det tror vi på. Men vad kommer det att innebära för oss? Vilka förväntningar har vi som representerar det rörliga kulturarvet? Vilka förväntningar har vi på den här kulturarvspropositionen? Och vad tycker ni att vi borde tala om för regeringen då som jobbar med den här propositionen? Vad tycker ni att vi ska fokusera på? Och då är det så här att vi kanske bör belysa vilken enorm folkrörelse vi som håller på med det rörliga kulturarvet, vilken storlek vi har i vårt kulturarvsarbete. Jag själv, Peter Edqvist, representerar Motorhistoriska riksförbundet i det här. Men tittar vi totalt på de här olika organisationerna som tillsammans utgör Transporthistoriskt nätverk, så vill jag bara ta ett exempel. Arbetsam, som har en mängd olika arbetsmuseer runt om i Sverige. Och jag hade någon korkad tanke att jag skulle räkna upp alla arbetslivsmuseer som finns i det här landet och som alltså är medlemmar i Arbetsam. Så gjorde vi en enkel överslagsberäkning och själv kom fram till att det skulle ta drygt 58 minuter att bara räkna upp namnen på de här arbetslivsmuseerna. Men det ger en liten bild av hur stor den här rörelsen faktiskt är i det här landet. Och innan vi drar igång själva debatten så tänkte jag att ni ska få presentera er. Och eftersom du som har mikrofonen så må du börja. Ja, och jag heter Niklas Malmberg, representerar Miljöpartiet och sitter i riksdagens kulturutskott. Rutger Palmstierna, ordförande i Båthistoriska riksförbundet. Maria Ågren, generaldirektör Transportstyrelsen. Per Lodenius, sitter i riksdagen för Centerpartiet och kulturpolitisk talesperson, sitter i kulturutskottet. Lars Amreus, jag är riksantikvarie och chef för Riksantikvarieämbetet. Och jag heter Betty Malmberg och är moderat riksdagsledamot och sitter i utbildningsutskottet. Så jag är väl lite katt bland hermelinerna här, känner jag mig. Men behåll gärna mikrofonen, för att jag tänkte ställa nästa fråga. Vilken är den koppling som ni har till det rörliga kulturarvet? Betty, har du något ånglok i trädgården? Ja, det var ju tyvärr inte så, men jag har faktiskt något rörligt intressant i trädgården och jag hade hoppats att den var rörlig i alla fall, men det är en gammal traktor sedan 1958, så den är reggad samma år som jag är född. Wow! Ja, nej, rent professionellt har jag naturligtvis det som riksantikvarie och chef för Riksantikvarieämbetet, därför att vi är ju den nationella myndighet som leder och stöder arbetet med att bevara och använda kulturarvet i Sverige. Och det är klart att där är ju det rörliga kulturarvet en viktig del, och inte minst de här ideella insatserna som görs hos er inom ramen för Transporthistoriska nätverket, men även från många andra håll i samhället. De är ovärderliga, skulle jag vilja säga, för att just kunna bevara och också använda kulturarvet på ett sätt som att upprätthålla en mångfald utav kulturarv i landet. Per? Hur lång tid har vi på oss? Jag är från Norrtälje. Vi har SS Blidösund, gamla ångfartyget. Vi har DC3:an som står nu för tiden uppe vid hotellet, men som tidigare fanns ju nere i Societetsparken innan den gjorde en liten kort resa till Arlanda fram och tillbaka, den kom tillbaka till Norrtälje. Vi har Norrtäljebåten som ligger i hamnen, och sen så personligen så är jag sen exakt idag en månad tillbaka ägare till en British Racing Green MGF som står här med garaget. Jag längtar hem till den nästan lika mycket som efter frun och katten. Och faktiskt samma dag som jag också blev ägare till den här MG:n så gick jag in direkt på nätet. Där följde med nätet i alla fall med nya tekniken, och blev medlem i MGCC också, alltså MG Car Club här, för att det tycker jag det hör till också. Okej, Maria.
Ja, jag kan ju inte på något sätt matcha detta. Det är mina gamla cyklar som står i trädgården som kan vara i närheten. Det som jag kommer i kontakt med de olika organisationerna, det är ju genom Transportstyrelsen. Vi tar ju fram regelverk eller föreskrifter för de olika transportslagen. Vi ger tillstånd, vi utövar tillsyn. Och i det sammanhanget kommer vi ofta i kontakt med det rörliga kulturlivet och behöver förhålla oss till det, naturligtvis. Okej, okay. Sen ska jag vara så fräck så jag ber att vi skickar över mikrofon till Niklas. Ja, och om frågan då gällde vad har för privata kopplingar så kan jag berätta att jag har ett Viksta traktorsmuseum inte långt ifrån där jag bor, ett fantastiskt museum. Jag har engagerat mig mycket också för Lennakatten i Uppsala. Både åkt själv och som med familjen, men tidigare när jag var kommunalråd i Uppsala engagerade mig också för att den skulle kunna fortsätta att utvecklas. Jag har också engagerat mig mycket i spårtrafikens tidigare utveckling i Uppsala och fascinerats över hur snabbt det gick från beslut till genomförande förr i världen. Början av 1900-talet, det tog mindre ett år från det att man väckte det genom att bygga spårvagnar i Uppsala till att de faktiskt kunde sätta spaden i jorden. Jag hoppas att vi ska vara ungefär lika snabba i Uppsala nu och få nya spårvagnar också. Okej, då Rutger, dels får du beskriva om du har något rörligt kulturarv, men sen skulle jag också vilja be dig, men du ändå har mikrofonen, att ge en liten betraktelse över, för det finns ju alltid kopplingar, personliga kopplingar till vart och ett av de här föremålen som vi förvaltar för kommande generationer. Så att om du först säger om du har något ångdok och sen då ger en liten bakgrund till vikten av det här med att bevara rörliga, rullande, flygande och så vidare kulturarv. Ja, jag har väl inget ånglok, snarare dess motsats, en gammal segelbåt som mina föräldrar köpte 1949 efter att hon hade insmugglats från Finland, och det är en särskild historia. Men hon är byggd på engelska ritningar i Åbo alltså, och två master har den, akterspröt och bogspröt, och 9 meter lång och perfekt för 2 personer. Okej. Okay. Okej. Okay. Det är också en betraktelse. Och alltså den problematik som är vår gemensamma är just avsaknaden av en bevaranderätt i svensk lagstiftning för det rörliga kulturarvet. Så jag tänkte använda en gammal koster som min morfars familj inköpte på 1890-talet och seglade med i skärgården. Och dess öden för att snabbt beskriva problematiken. Hon seglades alltså, hon användes för alla möjliga ändamål, inklusive att komponera musik och sånt. Men hon blev gammal, som vi alla blir. Och jag var den första som seglade, och när jag kröp omkring inuti förpiken så kunde jag se ut i vattnet. Hon var inte längre sjövärdig. Det låg bortom våra resurser att fixa till båten, och vi diskuterade om vi skulle bränna henne eller sänka henne på Gällnan, vilket man hade kunnat göra. Sänkningen på Gällnan var väl det vi tyckte var mest hedervärt, men vi kom på en bättre idé. Ge henne till Sjöhistoriska museet. Till allmän överraskning så tog Sjöhistoriska museet emot henne. Och ännu mer rustade sedermera upp henne för museala ändamål, inte för sjöfarande. Och visade henne först på båtmässan Allt för sjön, när de började visa gamla båtar någon gång i början av 90-talet. Men sen så stod hon länge på båthall 2. Och fanns där som en del av det som växte till Sveriges största och bästa fritidsbåtsmuseum. För att därefter förpassas av för mig okänd anledning till en hangar i Karlskrona. Långt ifrån sina vatten och långt ifrån visning. Och det här är ett öde som nu hotar samtliga hundratalet båtar som står på båthall 2. Skälet är att båthall 2, Statens maritima museer har beslutat att stänga båthall 2 och som fritidsbåtsmuseum, för att göra om det till ett museum för de marinarkeologiska fynd som man nu gör kring Skeppsholmen och Bäckholmen och längre ut i Stockholms skärgård. De här fynden, det är vrakfynd, alltså det är gamla vrak. Med andra ord, fritidsbåtarna ska ersättas av vrakfynd. Och det är här som återspeglar
problematiken vi står inför, att det är först när våra båtar blivit vrak eller våra transportmedel blivit vrak och därmed kan anses ha en viss förankring i marken, som det faller under ett kulturarvsbegrepp i sån utsträckning att det anses skyddsvärt enligt lagstiftningen. Och det här, om man tittar igenom, alltså det gäller ju samtliga. På bilsidan har ni ju problem med att gammal dokumentation ska arkiveras och efter 10 år destrueras. Vilket kan innebära enorma förluster. För flyget, en avgiftsstruktur som gör att privatpersoner inte längre har råd att flyga sina gamla flygplan. För järnvägarna, alltså jag kan göra en lång lista av alla dessa exempel. Anders kan säkert fylla på med för järnvägarna till exempel. Men när vi har, detta är den gemensamma problematiken. Och när vi gått igenom svensk kulturarvslagstiftning så har vi kommit fram till att man kan härleda det hela till skrivningen som man återfinner i propositionen till 1960 års byggnadsminneslag. Titta på sidan 44. Där står att rörliga föremål för, alltså lagen omfattar, säger man i propositionstexten, rörliga föremål för stationära ändamål som därigenom anses ha en viss förankring i marken, medan sådana föremål som har rörliga rörliga ändamål inte kan anses ha det, alltså en fasta förankring i marken. Det är med andra ord först när våra rörliga föremål för rörliga ändamål får en fast förankring i marken genom att bli vrak som de kan anses vara skyddsvärda. Och det är det som stängningen av båthall 2 för fritidsbåtar exemplifierar. Och det är det här vi tycker och tänker att nu med kulturarvspropositionen under uppsegling så är det ett fantastiskt tillfälle att förpassa den gamla kulturarvssynen som jag tror går tillbaka till en förindustriell tid när transporter inte spelade någon större roll. Under de senaste 150 åren har vi sett hur människans ökade förmåga att transportera människor och föremål har lett till att hela vår värld har förändrats. Och det kan alltså vara läge att i det perspektivet omdefiniera kulturarvsbegreppet till att inkludera också det rörliga kulturarvet. Och det hoppas vi på Transporthistoriskt nätverk att man i arbetet med den nya kulturarvspropositionen kan göra. Och då släpper jag ordet fritt om någon som vill kommentera Rutgers inlaga. Först, ja precis. Jag tänkte bara vara lite vänlig här och släppa Niklas för. Men ja, nej, men det här är jätteviktigt att få den här bakgrunden och vi får upp det här. Och som sagt var att det måste först bli vrak innan det kan vara bevarande värt. Och så är det ju såklart inte, utan det handlar ju om, ofta är det faktiskt så att just det här kulturarvet mår ju bättre av att användas och vara rörligt för att vara egentligen bevarande värt om vi tittar på det historiskt och de möjligheterna. Jag vet ju inte vad som kommer komma i kulturarvspropositionen. Vi har inte fått höra eller få vara med på något sätt alls. Jag hade ju önskat att vi på något sätt skulle kunna få med sig, skulle kunna vara en proposition som skulle kunna ha gett en lagstiftning som skulle kunna hålla över längre tid. Och då hade man kunnat få möjlighet att kunna spela in de här frågorna också i det här. För självklart ser jag vikten av det rörliga kulturarvet. Jag ser hur viktigt det är här med Norrtälje med Blidösund som faktiskt går som i trafik för att kunna hålla den bevarad. Men också kan användas på annat sätt. För ofta där vi hamnar med kulturarvet att det ska bevaras. Men i bevaren så finns det också faktiskt en användningsmöjlighet. Man får ta till lokalt exempel SS Norrtälje hemma i Norrtälje som ligger i hamnen då. Det är inte en båt som längre kan gå i trafik. Maskinen funkar inte och så vidare. Men den kan användas som restaurang. Den kan få en ny användning, en ny möjlighet. Och här måste vi se hur vi kan faktiskt fortsätta använda kulturarvet på olika sätt. Och också se styrkan i att kunna använda även det rörliga kulturarvet. Och då vi måste ju då plocka in det här också i kulturarvspropositionen. Så att jag hoppas att vi får en i kulturarvspropositionen får ett rörligt kulturarv med också. Så att det inte bara blir en rörig kulturarvsproposition. Okej, Niklas och så Betty.
Ja, jag tycker naturligtvis det är självklart att man ska få in det rörliga kulturarvet i kulturarvspropositionen. Ambitionen är ju att skapa en heltäckande kulturarvspolitik, och det är ett väldigt omfattande arbete som Kulturdepartementet har initierat. Vi har haft ett par första sittningar mellan SMP-gruppen i kulturutskottet med Kulturdepartementet. Och framöver så kommer ju också oppositionen bjudas in till den här typen av dialoger, så alla möjligheter finns att spela in olika frågor. Det här tycker jag det är en självklar fråga att spela in från olika håll så att det omfamnas. Ambitionen tidsmässigt är att en lagrådsremiss ska kunna gå ut under hösten, och efter att den har behandlats så kan en proposition sedan läggas till riksdagen i vår. Och då är ju också det självklart så att vi vill att samtliga partier kan stå bakom den, så vi får en bred majoritet i riksdagen för propositionen. Okej, tack. Betty? Nej, också från Moderaternas sida så ser vi ju som en självklarhet att det här är skyddsvärt även så länge det inte liksom ligger på sjöbotten eller liksom blir fastlåst, utan det här måste vi jobba mycket mer med. Och jag som normalt då inte sitter i kulturutskottet utan fipplar lite med mina egna frågor, det innebar ju att jag var ju tvungen att göra lite research inför det här, och då sökte jag liksom, finns det någon direktiv till någon utredning? Nej, det gjorde det inte. På vilket sätt kommer man att agera med de här frågeställningarna? Ja, man talar om en bred dialog och man talar om att man ska ha en helhetssyn. Men det saknas någonting vederhäftigt, kan jag tycka, där man faktiskt visar aktivt vad man vill. Där måste regeringen ta till sig den uppmaningen att man faktiskt gör någonting utav det här. Inför det här seminariet så fick vi också en diskussion om varför har det inte hänt mer och varför har man inte efterlevt mer i den här kulturmiljölagen. Och ett medskick jag vill göra till den nya kulturarvsproppen, det är ju att man samtidigt fattar beslut om att det här ska följas upp och utvärderas efter ett lämpligt antal år. Därför att där är det som politiken många gånger faller undan. Vi ser inte vad som händer med de här delarna. Besluten fattas med jättebra, ser jättebra ut på pappret. Men när det kommer till kritan så har det hamnat någonting mellan stolarna. Och där måste vi skärpa till oss väsentligt. Och det spelar inte roll vilket politikområde. Vi har en hemläxa att göra, och det är vi politiker som måste sätta den mallen. Niklas vinkade. Ja, och om inte andra vill hugga in på den tidigare frågeställningen så tänkte jag bemöta det som Betty säger här kring huruvida det behöver utredas ytterligare saker och så inför att en proposition läggs. Och svaret är faktiskt att det behövs inte. Det finns utredningar att bygga vidare på. I tidigare alliansregeringen fick utredningar presenterade för sig som man valde att inte gå vidare med proposition kring. Så att det är de utredningarna som nu kan ligga till grund för en proposition. Och de utredningarna har ju också skarpa förslag som kommer kunna vara en del av kulturarvspropositionen. En sån sak som lyfts i tidigare utredning, det är en möjlighet. För om jag breddar perspektivet lite och inte bara pratar om det rullande kulturarvet, utan problem med lösöre generellt, är att i byggnadsvårdslagen så har man skarpa skydd för själva byggnaden men inte inventarierna. Och utredningen då föreslår att men om ägaren inte bara vill ha en byggnadsklassning av själva byggnaden utan också för inventarierna, så borde det också vara möjligt. Och det är ju någonting som den här regeringen vill ta fasta på. Rutger och så Lars. Man kan konstatera med byggnadsminneslagstiftningen så innebär den att staten ställer upp gränser för vad individer och ägarna kan göra med sina byggnader. Medan vad det rörliga kulturarvet egentligen behöver, det är ett skydd från staten som sätter upp gränser för vad staten kan göra som inte individerna vill göra. Så att det är lite motsatta förhållanden, men det är här vi har hela lösöresproblematiken. Och frågan är om flera av de här enheterna, fartyg kan ju registreras i fartygsregistret och intecknas och tas i mät och så vidare. Vilket inte är vanligt lösöre. Då är det väl konkurslagstiftning. Men alltså så att jag tror att man måste ha lite nytänkande här också. Lars, och sen skulle jag vilja ställa en fråga till Maria efter detta. Nej, men jag vill bara också uttrycka någon sorts förhoppning om att propositionen kommer i uttryck för en helhetssyn på kulturarvet. Vi har redan idag som mål att sträva efter en mångfald utav kulturarv och kulturmiljöer. Och där tror jag är väldigt viktigt i den tid vi lever i, att vi verkligen funderar över
värdet i den här mångfalden och möjligheterna för de personer och organisationer som driver den typen av verksamhet som ni gör. Jag ser att den tillför väldigt mycket värde till samhället. Då tänker jag egentligen både socialt och ekonomiskt. Alltså det är klart att det här tillför sociala värden i er verksamhet, men det gör det också ekonomiskt i många fall. Det drivs museijärnvägar, det bidrar till regional attraktivitet, det skapar intäkter och så vidare, och det leder till nya möten mellan människor. Och då tror jag det är väldigt viktigt att staten ser och uppmärksammar och liksom lyfter fram de här insatserna på ett tydligt sätt i propositionen. Sen vill jag väl varna lite grann kanske för att allt för ensidigt fokusera på lagstiftning som ett styrmedel. Det kan ju finnas andra styrmedel också som kan vara nog så väl fungerande och nog så värdefulla. Idag finns det ju vissa möjligheter till att få bidrag, till exempel det skutstödet kallas det väl, som Sjöhistoriska har. Det är inte jättemycket pengar. Vi på Riksantikvarieämbetet, vi fördelar numera sammanlagt 8 miljoner kronor till arbetslivsmuseer runt om i landet, och där brukar det rörliga kulturarvet får en ganska substantiell del av de pengarna. Och återigen, det är inte mycket pengar sett till de behoven som finns. Vi skulle kunna fördela 3, 4 eller säkert 5 gånger så mycket pengar, och det skulle ändå inte vara ansökningar som inte skulle få medel. Men det finns andra styrmedel än lagstiftningen. Okej, Betty ville lite grann kommentera. Ja, en väldigt kort grej också som ett medskick i det här. Det är, för talar vi helhetssyn, då handlar det ju också om utbildning. Att vi faktiskt säkrar upp utbildningsområdet när det gäller kulturarv. Och eftersom ni andra har varit så lokala, så får jag säga att i Motala så fanns det faktiskt en utbildning där man tittade på just de som ville mecka med veteranbilar. Och de verkligen visar på vilken spännvidd det är på generationen. Alltså de som 18 personer som gick det här, det var från 20 till 80 år omfattade det. Men just att man inte tappar det. Och det finns idag i Leksand bland annat, finns det andra sådana utbildningar inom kulturhantverk. Men det är också en viktig ingrediens i detta, om vi ska säga helhetssyn. På mikrofonens väg till Maria kan den stanna hos Per. Ja, men det var det som Lars och Bett tar upp här, det är alltså helhetssynen av det här. Och samtidigt, jag blir fortfarande orolig där, när nu Niklas säger att ja, men nu snart ska också vi då från oppositionen i kulturutskottet bli inbjudna och få diskutera här. Ja, men lagrådsremissen ska ju vara ute redan här i höst nu. Det är väldigt sent ute, för då är allting redan färdigt med de delarna. Och så när ska vi få då bli presenterade där vi färdigt bord här? Det här känns inte riktigt bra. Vi kan lämna den frågan och komma tillbaka till den. Vi hörde Lars prata om fördelning av pengar. För en dryg timme sedan så var det en debatt här på den här platsen mellan bland annat Per Lodenius och vår kulturminister Alice Bakunke. Handlade också väldigt mycket om pengar, fördelning av pengar. Och det är väl bra och intressanta frågor. Men mycket av de problemställningar som vi inom det rörliga kulturarvet oroar oss för, det är ju rena bestämmelsefrågor, sånt som inte kostar pengar utan rent av tvärtom skulle kanske spara pengar. Och till exempel Transportstyrelsen, vad skulle du vilja se i kulturarvspropositionen som gör det möjligt för er på Transportstyrelsen att fatta andra beslut än de som vi har sett under senare år? Egentligen tänker jag att precis som Lars var inne på, att man behöver fundera på behövs reglerna. Det är egentligen vårt mantra i vår organisation så fort vi ska jobba med föreskrifter eller regler. Det första frågan är, behövs det regler? Och att man inte har en övertro på att bara man reglerar allting så har man löst det. Jag tycker vi har ganska stora möjligheter och förutsättningar att jobba med de här frågorna redan med det mandat som finns. Det som kanske är och det som vi kan jobba med idag, det handlar ju om dels när man då väl har bestämt sig för att det ska vara regler, för det behöver ju vara emellanåt i alla fall, så försöker vi också jobba med funktionsbaserade regler idag för att inte detaljstyra lösningar. Och jag tycker att det är just att jobba med funktionsbaserade regler är ett sätt
att också möjliggöra alternativa lösningar i olika sammanhang, till exempel när det gäller det rörliga kulturarvet. Det som vi brottas lite grann med, det handlar om, det är trots allt finansiering. Därför att den verksamhet vi bedriver ska ju vara till självkostnadspris eller bära sina egna kostnader gentemot de olika transportsektorerna. Och vi försöker ju också, eller har principen att subventionera och att ge avgiftsbefrielser för vissa kategorier. Och det kräver en tydlighet. När får vi göra det och när får vi inte göra det? Och det är väl möjligen en tanke att ta med sig också i propositionen, hur den detaljeringsgraden behöver se ut eller inte behöver se ut i så fall. Nu låter vi mikrofonen vandra den där vägen och bort till Betty sen då. Alltså frågan om regler behövs eller inte. För många av våra föremål är snarare problemet när det kommer nya regler. Att de nya reglerna där man inte kan hitta något lämpligt undantagskriterium för äldre föremål. De nya reglerna innebär ofta att våra föremål måste byggas om eller göras om, eller man får en inskränkning i operationsmöjligheterna eller brukandemöjligheterna som gör att hela kulturarvsvärdet förstörs och förvanskas. Så det är egentligen inte de gamla reglerna som är problemet, utan de nya reglerna. Ja, du får svara. En liten kort replik. Ja, precis. Och det är därför jag menar att just funktionsbaserade regler blir viktiga för att man ska hitta alternativa lösningar. Sen får man ju också komma ihåg att de regler där vi tycker att det är angeläget att man följer, eller de delar, det handlar ju om säkerhetsperspektivet, att inte äventyra säkerheten. Men annars så tycker jag det finns ganska mycket stora frihetsgrader. Okej, Niklas. Ja, vi hör här både viss kritik mot att det går för långsamt, att man vill ha fram propositionen snabbt, och sen annan kritik att det går för snabbt, man hinner inte med dialog. Så förtydliga tidplanen, det är före årsskiftet som lagrådsremissen beräknas komma, och då bör det finnas tillräcklig tid under hösten för att ha dialog mellan partierna. Jag tror att det är lagom tempo i det arbetet då. Jag vill också understryka det stora ideella engagemang som finns för de här frågorna, och att det är oerhört viktigt att vi från politiken tar tillvara på det. Vi får ju långt, långt mycket större resultat om vi kan bygga vidare på ett ideellt engagemang som redan finns. Och på det sättet är det naturligtvis inte bara med lagar och regler som vi kan stärka kulturarvet i propositionen, utan framförallt också genom att ta tillvara på det engagemanget. Tack, Betty. Nej, det håller jag verkligen med Niklas om, att vi måste ta tillvara på det här engagemanget. Och det har väl varit en kritikpunkt som jag har känt mycket med arbetslivsmuseerna när man öppnade för fri entré på de statliga museerna i Stockholm. Men de här andra ska dra runt sin verksamhet i alla fall. Men det är en annan diskussion. Men jag gick in och tittade, för det har faktiskt lagts en del motioner i riksdagen angående just de här frågorna. Några hamnar i trafikutskottet, några hamnar i kulturutskottet, och så kan det vara intressant att se liksom vilka ställningstaganden man gör och på vilka grunder. Och då bland annat så hittar jag att Transportstyrelsen uppger att man har en tät dialog med Motorhistoriska Riksförbundet. Man säger att det här med att man gallrar dokument och handlingar, att det liksom funkar. Och så sen säger man att man då, för det har ju kommit beslut då om det här med undantag för självkostnadsfinansiering på kulturhistoriska. Och då undrar man liksom, stämmer inte det? För samtidigt så hör vi er argumentation som går lite på tvärs. Och det är ju viktigt liksom, och det är därför jag talade tidigare om det här med utvärdering och uppföljning också, så att vi faktiskt vet, flyttar vi fram positionerna? Annars kanske vi står och bråkar om hästens skägg här, eller getens kanske det är. Håven ser det dessutom. Jag är agronom, så jag går på djuren. Ja. Jo, nej, men det är ju flera olika politikområden som kommer ihop här. Och det är det vi måste vara väldigt noggranna med också, att veta om att vi måste ha den här bredden, precis det som Betty tar upp här. Och sen så handlar det om också en politik där vi visar en symbolpolitik. Att ge fri entré till de statliga museerna, precis som Betty tar upp här, i Stockholms stad. Såklart att det påverkar arbetslivsmuseerna runt omkring i landet, ute på landsbygden. Det har påverkat Pythagoras och andra museer i min hemtrakt. Såklart att sånt här påverkar på negativt sätt. Och sen så när vi kommer till regelverk och de delarna,
Så det viktiga här att komma ihåg att den som kör ett entusiastfordon eller en förening som driver en järnväg, så det är inte det viktiga, det är inte det att man vill sitta och försöka läsa på regler och ha någon som ska kunna ha alla juridiska ansvar och så vidare, utan det måste vara så enkelt och användbart som möjligt och så att man kan lägga sin kraft och sin entusiasm och sitt arbete på att just bevara och driva och där man har intresset, alltså på fordonet. Och därför måste man hitta de här lätta, enkla reglerna. Tack så mycket. Nu har vi kommit in en bit i debatten och då skulle jag vilja kolla om det finns några frågor ifrån publiken som behöver ställas i detta sammanhang. Anders Svensson från Järnvägshistoriska Riksförbundet. Betty var ju inne på det här med de här motionerna. De blev ju i varje fall de som behandlades av kulturutskottet fullständigt missuppfattade. Man hänvisade till att utgiftsposten för Trafikverket och deras kulturella ansvar, men den utgiftsposten, den handlade om Trafikverkets museer och enbart det. Och det betydde ju att man i strängt taget, vilket jag hade ett seminarium om i måndags, då så jag pekade med handen och sa att ska staten därmed ha ansvaret för hela det rörliga kulturarvet? Där behövde vi ledamöter från kulturutskottet ha gjort ett bättre bakgrundsarbete, ett bättre researcharbete. Vi har tjänstemän, jag ska inte skylla på tjänstemännen här, men som tar fram underlaget och så. Men vad det handlar om är att jag kan erkänna att jag skulle ha gjort ett bättre bakgrundskontroll från min sida när det gäller de här delarna. Så att jag hoppas att vi kan komma tillbaka med och titta närmare på det här även under nästa motionsperiod. Okej, någon mer publikfråga? Ja, Lasse Sedvall representerar flygande veteraner som opererar en gammal Douglas DC-3 från 1943. Vi tycker i och för sig inte att den är gammal och ingen vet hur gammal en Volkswagen kan bli och ingen vet hur gammal en Douglas DC-3 kan bli. Den saken är säker. Jag vill börja med att tacka Maria Ågren och Lars Ambrius därför att ni har bidragit till att sätta veteranflyget på kartan. Och vi har kommit in ibland alla andra som opererar veteranbåtar, bussar, spårvagnar, you name it. Vi har känt oss som den fattiga kusinen på landen i lång, lång tid. Men nu har vi blivit uppmärksammade. Det är vi väldigt tacksamma för. Jag skulle vilja vända mig till dig, Maria, och säga dig att ibland så har vi konstaterat att de kamraterna i din organisation som styr och ställer, de har kanske lite för lite erfarenhet ifrån den branschen de är satt att utöva kontroll över och skriva bestämmelser för. Där skulle vi vilja se en uppmjukning och helt enkelt en typ av lagstiftning eller regler och förordningar som är anpassade till den relativt blygsamma verksamhet som vi representerar. Tack. Vi har ju precis satt igång ett arbete just när det gäller veteranflyget och där bland annat går ut på att ta fram kriterier för hur man ska definiera veteranflygplan, och det är ju arbetsgrupper som ska träffas och där jag hoppas att det också blir en arena för att ha dialog och kompetensdelning och lite utbyte av erfarenhet, så jag hoppas att man kan använda den ytan och ha de diskussionerna. Lars? Nej, men jag fortsätter gärna det här spåret om just regelfrågorna. Jag hade ju förmånen att vara här i måndags också. Då pratade vi ganska mycket om det här med regelfrågor. Och jag tycker det är väldigt roligt att höra hur Maria och Transportstyrelsen verkligen tar det här på allvar och försöker hitta former och hantera den här verksamheten som är av en väldigt liten och blygsam art och som skiljer sig väldigt mycket från annan verksamhet. Det jag framhöll då var att det här handlar ju inte bara om Transportstyrelsen, utan här tror vi måste hjälpas åt. Vi har ju allt ifrån övergripande EU-direktiv som på olika sätt och vis påverkar förutsättningarna för ideellt arbete inom kulturarvsområdet och annat arbete också, till lagstiftningsfrågor och sånt som var lite inne på det också, där med tvärsfrågorna mellan utskotten i riksdagen och sånt där. Där jag tror vi lite till mans allihopa behöver bli lite bättre på det här tvärsövergripande arbetet och uppmärksamma möjligheterna att göra undantag av kulturhistoriska skäl i olika sammanhang. Jag sa då, jag stack ut hakan lite grann i måndags och sa att
Jag har inga belägg för det, men min bild är, min uppfattning är att vi är ganska dåliga på det i Sverige internationellt sett. Jag vet att vi är, för det finns det forskning på, vi är det landet i EU som är där de statsanställda är mest måna om att följa alla lagar och föreskrifter till punkt och pricka. Och det är ju väldigt bra naturligtvis i grund och botten. Men det kan ju finnas en avsida också med det, i det att man är väldigt inte lika bra på kanske göra undantag för när det finns så att säga skrymmande fall eller skrymmande skäl. Och det här kanske vi behöver fundera lite grann på. Den möjligheten, det är min bild i alla fall, och den delar jag med mig utifrån ett sorts EU-perspektiv som jag ändå tycker att jag har. Ja, det du säger nu är vi väldigt tacksamma för att du pekar på den här biten. Vi har ju från flera av våra organisationer följt EUs arbete inom en mängd områden, och då är det ju så att i både förordningar och i direktiv från EU så använder man ofta begreppet kan göras undantag för. Och det är man väldigt noga med inom EU just för att förhindra den situationen som vi hamnade i nu i Storbritannien med Brexit. Istället säger svenska, vad ska vi kalla det för, statstjänstemän då, av olika charteringar, så säger man ju ofta, så länge det inte står skall så gör vi inget. Så du pekar på ett väldigt viktigt område. Rutger nämnde att den typ av skyddslagstiftning som vi eftersträvar är ett skydd mot myndighetsbeslut egentligen, statliga beslut. Men inte bara. Det finns också andra organisationer. Och så sent som, jag skulle kunna räkna upp massor, och då skulle inte de där 58 minuterna rika ens. Men jag kan ta ett exempel från i måndags. Då kom arrangörerna av Almedalsveckan till oss och tala om att vi som håller på med bilar, gamla historiska bilar, är inte välkomna nästa år. Det här är någonting som jag skulle vilja fråga Niklas om, eller snarare skicka med. Ett kulturdepartement där vi har en kulturminister som också ska svara för demokratifrågorna. Jag ber inte att du ska svara, men du kan väl ta med dig den frågan. Alltså, är det meningen att vår röst ska tystna? Jag tycker ur ett demokratiperspektiv är det oerhört viktigt att man inte som arrangör kan stänga ut någon. I alla organisationer som står för demokratiska värderingar ska ha en plats i Almedalen, oavsett vilken sakfråga man driver. Så jag blir väldigt upprörd när jag hör det besked ni har fått. Rutger? Just det här fallet så pekar du också på en annan nivå som utfärdar nya regler. Den kommunala. På fritidsbåtssidan så ser vi nu båtbåten färgsproblematiken som ett stort hot mot det flytande kulturarvet. Och det är där jag tror att det är ett av skälen till att man kanske måste hitta någon lösning i lagstiftningen som pekar på en stärkt bevaranderätt. Okej, Per vill säga någonting. Men här är det också då bra att man inom ansvariga myndigheter har satt igång ett arbete med att titta på hur ska man definiera ett entusiastfordon, ett veteranflyg och så vidare. För vi måste hitta de här definitionerna också. Vad är i det här? Så att det är viktigt att ha de här definitionerna. Men det, återigen, jag kommer tillbaka till också, det måste vara enkelt och lättförståeligt och tydligt. Så att man ska kunna ägna sig åt sin hobby och det som har gjort att man sitt intresse, det som har gjort att man är engagerad i det här och inte behöva lära sig massor med byråkratiska och regelverk och lära dem. Det måste vara enkelt och lättfattligt och lätt att hitta, och ett bra stöd från myndigheterna. Och det är ju vi från politiken som också måste hjälpa myndigheterna att ta fram det och ge dem uppdragen på rätt sätt och resurserna för det. Okej, okay. Jag tror vi har en publikfråga. Ja, jag heter Anders Berg. Det är egentligen ingen fråga. Du tog upp EU och jag råkar vara honorary president of European Maritime Heritage och har varit många år engagerad i Sveriges segelfartygsförening. Och jag vill bara berätta att några solskinshistorier som just det är att Sverige har några lösningar som är mönster för andra. Just att klara det här med kollisionen mellan den kulturhistoriska identiteten och en absolut säkerhet. Säkerheten är ju inte graderbar, utan säkerheten är ju absolut. Jag menar, om du... Ja, vad vi än har för någonting som inspekteras, så är det ju säkert eller icke säkert. Din hiss i HSB-huset är ju inte mer säker än den som är i Riksbyggen, utan den är antingen säker eller också får den inte användas.
den där kollisionen vållar ju bekymmer. Men i Sverige har vi ju lyckats göra det på ett fiffigt sätt, därför att vi från fartygens sida har haft god respekt och samarbete med vårt nationella sjöhistoriska museet, alltså som är myndigheten för kulturhistorisk kvalitetsstämpel. Och när den stämpeln väl är tilldelat fartyget kan man ta det stämpeln med sig till Transportstyrelsen och säga att nu har jag ett kulturhistoriskt fartyg. Och då undrar jag, vad ska du göra med det, säger de där. Jo, jag vill ha den och den verksamheten och det området, och vi ska ha så mycket folk och bord helst. Och då får man ett certifikat där och kan alltså anpassa sig till den verksamheten och med den bemanningen och den utbildningen som man där har fastställt. Och på det viset kan vi alltså, eftersom vi har kommit överens med andra länder med ett litet memorandum of understanding, att om tyskarna har samma minimistandard som vi så accepterar de våra nationella bestämmelser. Eftersom vi har träfartyg kan vi aldrig bli internationellt godkända, eftersom det får inte vara brännbara ämnen under däck. Och det är ju svårt för skuta att hävda att vi inte har det. Även om det är minsann lika obehagligt om det brinner i ett plåtfartyg, för att det blir varmt om fötterna där. Men den där lösningen är ett resultat utav, ska vi säga, det svenska folkrörelsetänket som finns förankrat i såväl en myndighet som sysslar med kulturdefinitioner som även, ja, redan på Stenmarks tid var vi alltså igång innan Estonia och hade långtgående diskussioner om det här. Och likaså det här med passagerarfartygsdirektivet som kom. Det står tydligt, gäller ej fartyg byggda före 1965 eller byggda enligt ritningar designade före 1965. Vilket då vissa tjänstemän på Transportstyrelsen, dåvarande inspektionen och Sjöfartsverket inte ville ha med att göra. Nåväl, den där lösningen vill jag tacka så mycket för. Och bästa med det är att vi slipper att vara ideliga nej-sägare, vi som jobbar i föreningarna. Och Rutgers förslag om den här belysningen av att vi får en förankring, en juridisk förankring, gör att vi kommer in på ett tidigt stadium i beslutsfattandet och kan alltså vara mera positivt uppfattade. Vi blir mera accepterade för vårt jobb i samhället än att vi hela tiden står med ryggen mot väggen, att nu är det någonting med avgaserna. Hur ska vi köra vår tändkulmotor? Kan vi ha en koleldad ångbåt? Hur ska vi göra? Ska vi bygga om allting? Ska vi ha scrampers på boxerbåten Nalle i Oskarshamn? Eller hur ska vi göra för att få köra med den? Alltså hela tiden ska vi med näbbar och klor försvara oss och upplevs som någonting i skon som ni får jobba med, och det blir bara trassel och dålig stämning. Så jag ville därför lyfta fram hur långt vi har kommit faktiskt, och att det finns en väg, och att men den juridiska garantin saknas. Det är, så fort det byter folk här och var så får vi börja om igen. Så jag tycker vi kan se lite positivt också, och att vi kan jobba vidare på den plattformen vi redan har uppnått, för den är i Europas perspektiv ganska unik, det vi har nått. Även om norrmännen har 100 miljoner om året i skutstöd. Tackar. Är det någon som vill kommentera? Jag vill bara understryka hur viktigt det är just att ha den här dialogen för att hitta de här typer av lösningar. Det finns många sådana exempel. Det finns ett annat exempel på där lagstiftningen egentligen kräver någon form av kommunikationsutrustning på fartyg, och där man har hittat en lösning. Man i vissa fall kan istället ersätta det med två mobiltelefoner och uppnå samma effekt. Och det är de här lösningarna som jag hoppas att man kan hjälpas åt att söka efter i det som då är klassificerat som kulturarv. Okej, tackar. Då tänkte jag att alla ska få ge sina önskemål över vad den nya kulturarvsproppen ska innehålla. Betty, börjar vi med. Nej, jag skulle vilja falla tillbaka på vad Per har sagt och upprepat vid två tillfällen här, att det här ska kunna vara så klockrent, och det är inte så att man ska behöva gå in i detaljer hela tiden i lagparagrafer, utan man ska kunna få ägna sig åt den verksamhet som man brinner för. Det skulle jag tycka är nummer ett i detta. Men sen handlar det också om det här med helhetssyn, att vi faktiskt plockar in och tänker utbildning, att vi tänker på alla andra dimensioner, att vi följer upp våra beslut och
också ser så att vi kan avfärda en del från dagordningen. Det går för mycket energi åt till struntfrågor om det är så att lösningarna liksom kan enkelt presenteras. Och det har vi inte råd med, för det här är ideella krafter som gör oändligt mycket gott för Sverige. Tackar, Lars. Du måste vara väldigt spänd på vad den här propositionen kommer att innehålla. Ja, det är klart att det är. Det är klart att det här är en otroligt viktig proposition, inte bara för oss på Riksantikvarieämbetet utan för hela kulturarvs Sverige, inklusive det ideella arbetet. Jag har aldrig tidigare någonsin lagt en stor samlad särproposition på kulturarvsområdet. Så att det här är jätteviktigt, och jag hör också signalerna här från olika håll om att man är mån om att bygga en proposition som kan vara över tid och som kan ha en bred politisk förankring. Och det tycker jag låter väldigt, väldigt bra. Därför att kulturarv är egentligen, om man tänker efter, det behöver inte vara något ensidigt positivt. Det kan också, för det har att göra med hur det används. Kulturarv kan också användas på ett felaktigt sätt och missbrukas. Så att mitt önskemål för den här propositionen, det handlar om att man förmår att lägga grunden för en långvarig kulturarvspolitik som förmår att inkludera människor. Att man genom kulturarvet skapar möten mellan människor. Att man löser upp olika gränser i samhället mellan olika grupper av människor. Att man betonar att alla, oavsett vilken bakgrund man har en rätt att göra anspråk på det kulturarv som har format vårt land, Sverige. Där är det ju, tycker jag, jättespännande att se era insatser i det transporthistoriska nätverket, i alla era olika förbund. Det jag ser hos er är att ni är måna om att visa upp er och vara en del av samhället och bidra på olika sätt och skapa möten. Jag vet att ni brottas med en lång rad frågor. Det har lite med jämställdhet och annat att göra där med verksamheterna. Men jag ser också väldigt mycket det här engagemanget och viljan att både bevara men också använda och dela med sig av det. Och det känns väldigt förhoppningsfullt, tycker jag, inför den här propositionen och inför det fortsatta arbetet. Tackar, Per. Ja, tack. Mycket har ju sagts här nu innan med, men hållbart, ja, hållbart över tid och med en bred politisk förankring. Och då menar jag med bred politisk förankring menar jag också med att lyssna brett politiskt också. Lyssna in på vad som behövs. Ideella krafterna. Att se de ideella krafternas roll i kulturarvet. Jätteviktigt. Och sen så också, kulturarvet pratar ofta om att bevara, men också att kunna använda kulturarvet. Att kulturarvet, att låta det vara levande. Och då kanske ibland handlar det om faktiskt att kanske inte använda det så som det var tänkt från början. Men att kunna använda samtidigt som bevara. Men att kunna använda kulturarvet. Och sen så bredd, att se flera politiska områden. Det är inte bara en kulturpolitisk fråga. Det är så mycket, mycket mer i kulturarvet. Så att få med den här politiska bredden. Okej, Maria. Min önskelist kanske inte är så lång just nu, utan det handlar nog om det som jag nämnde här tidigare. Att gärna en tydlighet kring tankarna kring finansiering. För det är klart att det är sånt som vi funderar över väldigt mycket. Okay. Inte nödvändigtvis pengar, men en tanke om hur man ska förhålla sig till det. Okej. Från båthistoriska? Ja, från båthistoriska. Alltså, huvuddelen av det flytande kultur, mycket av det rörliga kulturarvet ägs inte av organisationer av olika slag som har intäkter som kan finansiera utgifter. Utan ägs helt enkelt av hushåll, privatpersoner som betalar grejer med beskattade medel. Så att, men det är så vi alltid har gjort. Så att för oss är inte finansieringsfrågan den väsentliga. Vi är inte ute efter pengar, utan vi är ute efter skydd från nya regler. Men dessutom, som ni hör, så vi kan uttrycka oss, inte bara hålla på och slipa på våra båtar eller pilla på våra bilar, utan vi är gärna med och pratar och diskuterar. Vi borde hitta forum för till exempel med Transportstyrelsen, Transporthistoriskt nätverk eller i kulturarvspropositionsarbetet, att ta in oss som en, vad ska man säga, kompetensresurs eller kunskapsresurs i diskussionen. För dialog, det är precis vad vi också vill ha. Ja, Niklas, då har du hört
Ja, alla förväntningar som har lagts på dina axlar här. Ja, jag har också förväntningar, men först kan jag instämma i mycket av det som har sagts, väldigt många kloka saker, och på ett övergripande plan så tycker jag det viktiga är att vi får till stånd en väldigt bred kulturarvsproposition, och det vi faktiskt kan ta fasta på allas berättelser, allas historia, och på det sättet också ta tillvara det stora ideella engagemang som finns. Om jag också får bolla in något mer konkret, så har jag ju vad gäller kulturarvsföremål uppfattat att dagens lagstiftning på ett väldigt märkligt sätt tar fasta på utförsel över landets gränser som det stora problemet, och det är där man lägger skyddet. Och jag menar att skyddet måste finnas även inom landet. Det är ett lika stort problem om vi förstör kulturarvet inom våra gränser, om vi förskingrar kulturarvet inom våra gränser. Så det starka skydd som finns vid landets gränser, det vill jag se för våra föremål, det rullande kulturarvet och kulturarvet i övrigt även inom landet. Okej, jag vet ju att regeringens målsättning med kulturarvet är att vi ska bevara, bruka och utveckla. Och det betyder ju bruka det vi, mycket det vi håller på med. Utveckla, kanske modifiera våra fordon, våra båtar, våra flyg och så vidare. Jag vet också att UNESCO, vår paraplyorganisation från FN då, som jobbar med bland annat kulturarvsfrågor, de har precis samma målsättning. Och faktum är att om man tittar på olika länder, både i Europa och annorstädes, så har man ungefär samma målsättning. Så. Och då vill jag peka på en väldigt kul grej. Jag kom ju med negativa saker för oss som håller på med gamla bilar. Nämligen att vi kanske inte ens får vara här, sista året inte sagt. Men UNESCO har ställt sig bakom under 2016, så vill man vara beskyddare för rallyn, events, arrangemang för historiska bilar och historiska motorcyklar. Och det känns ju jättekul. Och med det så vill jag tacka er alla för att ni ville vara med i den här debatten. Och jag skulle vilja lämna över en bok från som vi har skrivit, som beskriver just det här kulturarvet. Jag vet att många av er har den här boken i minst 2-3 exemplar, men en del har inte det, så att varsågod, och så skickar vi den här runt. Tack ska ni ha, en applåd hör jag hoppas den blir lång.